Så att idag ska vi nu börja tala om lovsång och tillbedjan. Och det här är, vad är det som Fadern söker? Jo, han söker de som vill lovsjunga honom, de som vill tillbe honom i ande och sanning. Och vad är det här? Det engelska ordet är ju worship. Och vi har två ord egentligen på svenska, och det är tillbedjan och lovsång, eller lovsjunga. Det är de två orden som det engelska ordet worship används för. Och det här att tillbe, det är en del av att vila i Gud. Tillbedjan eller lovsång, det är inte massa ritualer som vi måste genomföra perfekt för att tillfredsställa Gud. Gud sitter inte på en tron och säger, ja, jag har inte fått tillräcklig uppmärksamhet idag. Jag vill att ni tillber och lovsjunger mig. Så är inte han. Utan Gud behöver inte vår lovsång. Eller hur? Skulle han ramla av sin tron om inte ville lovsjunga honom? Nej. Men utan lovsången och tillbedjan är till för oss. För dig och mig. Vi har nytta av det. För vi kommer in i hans närhet. Känner hans nåd, hans frid. Vi känner oss renade, fräscha. Och ibland kommer helande, profetier, bönerna flödar. Det är det här vi pratar om när det gäller lovsång. Det är alltså till för oss, för vårt välbefinnande. Det ultimata sättet att vila i Gud, i Guds närvaro, är att tillbe och lovsjunga. Ibland ser man människor lovsjunga och för att få att Gud att göra någonting. Alltså det här, vi tillber dig, visa oss din rätt härlighet, som en form av kamp. Men det är inte alls vad det handlar om. För Gud vill att vi ska komma in i hans närhet. Och när vi är i hans närhet så börjar det hända saker utan att vi behöver kämpa. Ibland, åh Gud, om jag bara kunde vara ännu närmare dig, ännu närmare dig. Det här handlar, det är som om jag skulle varit bortrest från min fru Maria och jag kramar om henne och säger, åh, jag önskar jag kunde komma ännu närmare dig. Grejen är, och det här har vi inte kanske riktigt förstått, att Guds närhet är här och nu. Den är inte längre bort, den är inte långt borta. Det vi måste lära oss är att känna och förstå den. Allt, man kan säga så här, lovsång, det är som ett litet barn springer fram. Alltså när jag träffade mina barnbarn här i fredags, ja, då kommer de springande och kramar, va, med glädje då, va. Det är den inställning ska vi ha när vi kommer till Gud med lovsång. Allt i det kristna livet handlar egentligen om glädje. Om vi gör saker i glädje så blir vi uppfyllda. När vi gör saker vi inte gläds över eller inte trivs med, så blir vi dränerade på energi. Och om ni jämför, vad vill man helst umgås med? Glada människor eller bittra människor? Vi ska se på det, för vi kommer alldeles strax in på, jag ska visa en liten parallell med gamla förbundets tempel och det nya förbundets lovsång, tillbedja. Och vilka människor söker Fadern? Jo, de som tillber i ande och i sanning. I Johannes 4, så verserna 5-26, så handlar det om kvinnan vid Sykars brunn. Jag nämnde häromdagen det här med att den här kvinnan var troligtvis en kvinna som var avvisad. För hon gick mitt på dagen. I det landet så går man inte gärna mitt på dagen, för det är jättevarmt. Och man går definitivt inte ensam. Ni vet hur kvinnor är när de liksom, de går gärna i grupp, eller hur? Till och med liksom, om man ser dem gå på toaletten då, eller är på någon tillställning, så drar hela gänget, va? Och det är liksom samma sak här. Hon skulle ha dratt tillsammans med sina väninnor, va? Men hon var avvisad, hon var utstött, va?
Och den troligaste orsaken till att hon kanske var utstött är att hon kanske var barnlös, alltså ofruktsam. Så att det var ju bara männen som fick skiljas. Så att hade hon inte fått några barn i första äktenskapet och sen så vidare. Va? Men hon träffar i alla fall Jesus och de börjar ju diskutera. Då. Och han ber ju henne om att få vatten. För det första ska vi också veta att det här var en samarisk kvinna. Hon var alltså inte utav Judas stam. Och judar och samarier gillar inte varandra, så de pratar inte med varandra. Så att han då börjar prata med henne är en jätteövertramp. Och sen så ber han henne då om vatten, och hon hade ju redskapen så hon kunde få upp vattnet till honom då. Men de börjar diskutera här, och i slutet av deras diskussion så börjar de prata om det här med att tillbe Gud. För nu är de vid den här berömda källan, Jakobs källa, och det här berget som den här källan låg vid, där var det samarierna tillbad. Och så säger de ju till Jesus, men ni judar, ni ska säga att man ska tillbe i templet. Och vad säger du? Vad är rätt? Ska vi tillbe här eller ska vi tillbe i templet? Vi kan dra den parallellen med våra samfund idag. Vilket samfund är rätt? Är det ekumeniakyrkan eller pingkyrkan eller folkkyrkan? Alltså, vem har rätt, va? Det är precis samma diskussion egentligen som först gick där, va? Och då så svarar Jesus så här i vers 23. Men den tid kommer och är redan här, då sanna tillbedjare ska tillbe fadern i ande och sanning. För sådana tillbedjare är det som fadern söker. Så Gud vill ha dem som tillber i ande och sanning. Att vi i våra hjärtan erkänner vem han är och lovar honom. I vers 24 står det, Gud är ande och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Kvinnan blev ganska obekväm i det här samtalet och ville avsluta det, så byter hon ämne då, eller försöker byta ämne genom att säga, ja, men det här fixar Messias när han kommer. Och så kommer ju Jesus och släpper den här bomben. Ja, det är jag. Så ja. Men nu ska vi gå in i templet. Nu ska jag ta och jag har ritat templet här som ni ser. Och templet då var ju uppbyggt då på ett väldigt speciellt sätt, kan man inte säga heller, för att alla tempel på den här tiden från när Mose byggde tabernaklet då var uppbyggda på det här sättet. Det spelade liksom ingen roll vilken religion det var, utan alla tempel såg så här ut. Man hade först en yttre förgård. I det här fallet då så var bara israeliska män tillåtna att gå in. Där fanns ett altare och det fanns också en skål framför altaret här. När man kom in här så offrar man då det man hade med sig, och så tvättades blodet av och las i skålen. Och det här är då den yttre förgården då. Men för att gå in här så var man tvungen att gå in med glädje. Du var tvungen att gå in under jubel och glädje. Du fick inte gå in och vara sur här. Det var inget tillträde för bittra människor här. Man skulle gå in med glädje. Man kan ju undra var man går in om man är bitter och sur. Men går du in med glädje? Sen kommer vi då in i nästa steg här. Det heliga. Det fick ju bara prästerna gå in. I det här rummet här. Där fanns det de här skådebröden på bordet där. Det fanns också den sjuarmade ljusstaken. Runt det här, så vid skådebröden där, det var en massa rökelse. Så rummet var som en modern konsert idag, full av rök. Så det var en dimma där inne. Och den sjuarmade ljusstaken, det var inte vanliga ljus där, utan drevs av olja. Och det som gjorde då att det man såg här var tungor av eld. Det var det enda som syntes i dimman. Du såg inte resten, utan du såg bara de här tungorna av eld. Och det är ju en bild av den heliga ande. Och sen då så har vi det här lilla rummet i mitten. Det allra heligaste.
Här inne förvarade man förbundsarken med stentavlorna då. Och som jag nämnt tidigare för er så fanns alltså arken här. Alla tempel hade en ark. I den här arken förvarades de avtal man hade ingått då, för att man skulle hållas ansvarig inför sin egen gud, och den egna guden skulle straffa ändå om man inte höll avtalet då. Så det här är alltså en väldigt vanlig bild. Men när det gäller det här templet så var det bara, alltså jag sa att det var bara prästerna som fick gå in här, men dit in fick bara överste prästen gå in en gång per år. Och han var tvungen att vara renad enligt en speciell ritual. Var han inte tillräckligt ren så dog han på fläcken. Problemet var ju om han dog så kunde man ju inte hämta ut honom. Så att därför fick man binda ett rep runt hans fötter eller hans ena fot. Så att om han skulle kola av där inne så kunde man dra ut honom. Va? Framför här, alltså vid ingången, så fanns ett stort draperi, det här som man kallar för förlåten då. Här inne fanns också, det låg den här staven från ökenvandringen som Mose använde för att slå på klippan och få fram vatten. Det fanns också manna, alltså det här brödet då, för att symbolisera Guds ord. Om ni kommer ihåg vad som hände när Jesus dog, så rämnade ju förlåten upp från och ner för att tala om att nu är det öppet hela vägen in. Det är ganska bra, eller hur? Och det här är också en bild av lovsång idag. För att när översteprästen sen hade, om han nu inte dog, utan vi förutsätter att han överlevde detta och gjorde det han skulle, så kom han ju ut efter ett möte med Gud och förmedlade det till världen då, eller till Israels folk egentligen. Vi träder in idag med glädje. Förgården här idag, den kan vi likna vid kroppen. Det heliga kan vi likna vid själen och det allra heligaste vid anden. Jag ska förklara lite mer om det här. Men vi träder in med lovsång. Och vi brukar ju börja här med våra gudstjänster med lovsång, va? Och det står här i Psaltarpsalmen 100, vers 4. Gå in i hans portar med tacksägelse, hans gårdar med lov, och tacka honom och prisa hans namn. Och också då, idag offrar vi ju inte djur. Eller hur? Det är ju bra. Men vad står det? Att vi ska frambära våra kroppar som ett levande offer. Och nu börjar vi prata om lovsång här, att offra oss, våra kroppar, som ett lov. I första Korinthierbrevet 6:19-20 står det: eller vet ni inte att er kropp är ett tempel åt den helige ande som är i er och som ni har fått av Gud, och att ni inte tillhör er själva, för ni är dyrt köpta. Så förhärliga därför Gud i er kropp och i er ande, vilka tillhör Gud. I Hebreerbrevet 13:15 står det så här: låt oss därför genom honom alltid bära fram lovets offer till Gud, som är en frukt från läppar som prisar honom. Så att det här handlar alltså om när våra läppar prisar honom, så är det ett lovets offer inför Gud. Och direkt tillbedjan är att böja sig ner och kyssa handen. Samma ord som används för tillbedjan är när en hund kommer att slicka sin herres hand. Det är ju i fullständig kärlek till husse eller matte, va? Och det är precis samma sak, alltså en beundran. Vi älskar den här personen i fråga. I det här fallet är det fadern då, va? Så tillbedjare är egentligen beundrare. Och sen då nästa ställe här, vi är ju numera präster, och då har vi ju rätt att gå in där, eller hur? I det heliga då. Och det här handlar om alltså,
Vi börjar först och bara lovprisa honom för vem han är. Sen börjar vi gå in i, det, i djupare närvaro, kan man säga då. Och då börjar också vår lovsång att förändras. Vår sång förändras. Saltaren är ju Bibelns lovsångsbok. Sånger till, det är både till Gud, om Gud och från Gud. Ta det exempelvis, var stilla och vet att jag är Gud. Det är ju en sång från Gud till oss. Klagosånger är okej. För vi kommer inför Gud med våra bördor och han lyfter av dem så att vi kan vila i hans närvaro. Klaga inte inför varandra utan bär fram dem inför Gud. För han vill ta dem. Saltaren då, som är sångboken i Bibeln då, den är ju alla olika typer av sånger, men det handlar väldigt mycket om att uttrycka känslor. Och en del av vårt andliga liv, det är att uttrycka våra känslor i lovsång till Gud. Men inte, lyssna nu, för att få honom att göra något i första hand, utan för att vägen är öppen in i hans närhet och vila. För att du ska få energi, glädje, känna dig renad och fräsch. Psalm 100 säger så här, det är ju en tacksägelsesalm. Höj jubelrop inför Herren, alla ni länder. Tjäna Herren med glädje. Kom inför hans ansikte med jubel. Besinna att Herren är Gud. Det är han som har skapat oss och inte vi själva. Vi är hans folk och fåren i hans jord. Det är faktiskt som så att de mest glädjefulla lovsångsstunderna är oftast i de länder där det är som störst förföljelse. Vi kan sitta här i västvärlden och beklaga oss. Ja, det är inte rättvist att Gud gör. Jag har varit kristen i 15 år och ser vilka saker som. Men de här som är förföljda, som verkligen får kämpa för sin tro då, de lovsjunger. Och de får ny energi, de får kraft att komma över svårigheterna. Därför är det väldigt viktigt att vi, om vi tycker att livet är obra, att vi går in i lovsång och lovar honom. För att det han gör är att han lyfter av bördan och ger oss ny energi, ny kraft. Alltså gå in i hans portar med tacksägelse och i hans gårdar med lov. Tacka honom och prisa hans namn. Ty Herren är god, hans nåd varar för evigt och hans trofasthet från släkte till släkte. Tar hans nåd slut? Nej. När det finns sådana som säger att nu är Guds nåd slut över Sverige. Glöm det. Det är inte från Gud. Okej. Okay. Så om vi tittar här, i psalm 47 står det så här: klappa i händerna alla folk, höj jubelrop till Gud. Psalm 34, se lova Herren, alla ni Herren tjänar, alla ni som står i Herrens hus om natten. Lyft upp era händer mot helgedomen och lova Herren. Första Timoteus, jag vill därför att männen överallt ska be och lyfta upp heliga händer utan vred och tvivel. Ja, så det handlar om, vi går in i med lovsången. Och vad händer sen? Jo, ofta har vi då, det kommer någon form av predikan. Alltså vi får del av Guds ord. Vi får mat genom predikan. Vi möter Herren ansikte mot ansikte i anden. När vi går in i det allra heligaste. Vi har en ny överstepräst nu. Jesus. Och det är den enda som har tillträde till vårt innersta. Och där inne möter vi honom i vårt allra innersta här. Och Jesus är ju vår överste präst. Och en del av vårt andliga liv, det är ju faktiskt att tala med honom. Berätta hur vi har det. Och lyssna till honom vad han vill säga. Och när vi har varit inne här så går vi sedan ut till världen och betjänar världen. För vi är världens ljus. Eller hur? Har de något annat ljus? Nej. Det är vi som är världens ljus.
På samma sätt som Fadern har sänt mig, säger Jesus, har jag sänt er, eller sänder jag er? Är det någon skillnad? Nej. Och varför ska vi då lovsjunga och tillbe? För det första, Gud har inget ego som behöver tillfredsställas. Det är inte därför vi håller på med lovsång. Lovsång är hur vi kan visa vår kärlek till honom. Han har gett oss lovsången för vår skull, för vår njutning. Och det flyttar vårt fokus från problemen till honom som har lösningen. Det här är verklig andlig krigföring. Att vända problemen ryggen och så tillbe honom som har lösningen. Hur mycket fokus får det onda då? Noll, va? Det finns en sång som på engelska, my weapon is a melody, alltså mina vapen är en melodi eller en sång, va? Striden är Herrens och våra vapen är en sång. Det finns i andra krönikeboken kapitel 20, så står det just om hur Gud använder lovsången för att vinna ett slag. Det är ganska fantastiskt. Den får ni gärna läsa när ni kommer hem. Jag ska avsluta med att läsa psalm 150. Halleluja! Prisa Gud i hans helgedom. Prisa honom i hans mäktiga himlafäste. Prisa honom för hans mäktiga gärningar. Prisa honom för hans oerhörda storhet. Prisa honom med basunklang. Prisa honom med saltare och harpa. Prisa honom med tamburin och dans. Lovsjung honom med stränginstrument och flöjt. Prisa honom med ljudande symboler. Prisa honom med klingande symboler. Låt allt som har ande prisa Herren. Halleluja. Amen. Amen.